Jag ska inte berömma enskilda spelare, men de två snabbaste i laget är de här två. Polisen är en efter. Så jag vill... Lyssna nu! Men jag vill säga också, när vi börjar på vår så här, om vi ser att de finns med snabba lite typ, då skickar vi bollen då. Så de kan runda. Vi spelar skitbra. Vi måste försöka då, när vi, innan vi fastnar, bom, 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 så att vi tittar och skickar en boll och en kan runda. Och sen ska ni tänka på en sak, när ni går in i den här situationen och det blir en klunga när ni ska driva över. Om ni har drivit över redan så behöver ni inte stoppa in fyra till. Förstår ni? Det är lite avancerat, men försök att bli med så lite folk som möjligt. Och var lite fräckare och toppa honom. För min grända på sig, det är bara att plocka upp den. Eller hur? Vad dumt till. Ja, bra inte. Bra spelat. Jättebra första matchen. Det var nog kula på träningen. Han var bra. Nu har vi nästa match. Vi har vår nästa match. Klockan 12. Klockan 9. Vi möter så mycket som... Vänersborg. Ja, med timmar. Jag håller vid. Har ni flytta? Bra Alex, drick! Fortsätt Alex, fortsätt! Släpp honom! Tryck! Axel, tryck! Det är bra, det är bra! Kom igen, kom igen! Tryck! Fint, fint! Till andra är fint! Till andra är fint! Fint är så bra! Fint! Bara! Bra! Ja! Det är bra grunda! Jättebra! Bra jobbat Alexander! Kom igen Axel! Kan du? Look at you.
grejerna så här, när de börjar så här. Ska du kunna hänga på dem? Hur då? Du kan hänga på dem, men nu ska du ta bollen. Fram med foten, precis. Här, alltså, här har vi kombination. Kör för en gång. Ja, precis. Ja, de orkar hålla, så ni trycker bara fram. Så bra, det går bra. Alex! Och sen fortsätter ni det. Och det gäller för att trycka på helvete. För ni märker, det här blir känns som att ni trycker. Och då börjar ni ut någonstans. Så jobbar ni efter den. Om ni ställer upp en gång, jag vill se hur ni står. Go!
Någon som kan... Kalle! Kalle! Ah,
jävel. Henrik! Lite flunga. Rapp. Nej, det är rapp. Och de tycker av det.
De behöver bara ha en som täcker igen, så tar de halva laget. Alexander! Alexander! Ja. Men det är något man inte får glömma. Du bara, alltså. Jag är lite borta. Ja! Som det står i och försöker. Kom igen grabbar! Kom igen! Ja! Kom igen! Bra! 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 Det är alla då. Det är ju. Förutom de här är slängd. Förutom de snabba som fan. Snabba. De har snabba och tydliga. Snabba och snabba. Matlukten. Och kan tackla oss. Ja. Titta nu. Nu ser du dem. Där. Där. Var en hård. Passar. 11. Elva. Det var ju så sist när vi var, så gick ju så fel. Jag typ på mig. Det är ju så fel. Jag typ på mig. Det är ju så fel. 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 Det är ju så